Hej, som sagt, jag heter Hans Ekståhl. Jag jobbar på Bolagsverket som ligger i Sundsvall. Jag har en roll nu som koordinator för e-samverkansavdelningen, vilket betyder att jag ska försöka få ihop det här, vår digitala samverkan. Jag är jätteglad för att jag får jobba med de här frågorna, för jag har nämligen jobbat sedan 1989 med Bolagsverkets e-tjänster, och vi är bara en del av allting. Det känns mycket bättre nu när jag får jobba med helheten, och jag kommer väl in på lite mer här. Om man tittar på vårt uppdrag så lyder det så här i klartext, att regeringen har gett 4 myndigheter i uppdrag att vara utvecklingsmyndigheter för e-förvaltning. Och vi har inga mandat att styra, men vi ska försöka och främja, uppmuntra och så vidare, så att vi jobbar tillsammans. Det där innebär ju att vi har börjat samverka på ett helt annat sätt än vad vi har gjort förut. Och som sagt, med myndigheter menar vi också kommuner, landsting, länsstyrelser. Och vi försöker ju nu att istället för att bygga ett flertal mina sidor som ni ser när ni går in på en myndighet, försöker vi att förmå oss att bygga en eller ett par. Så det handlar om en samordning inom koncernen staten, och det känns bra att få jobba med det. Det var själva uppdraget. Jag tycker inte riktigt att det är ett klockrent uppdrag i alla fall, därför att det står att vi bara ska jobba med e-förvaltning. Men alltså, vi har lagt till det här med att vi verkligen vill utgå ifrån användarnas e-behov och titta på dem, och så titta på den service vi ger. Försöka hitta luckorna, gapen däremellan, och skapa en bättre service tillsammans. Vilket innebär att det kan vara någonting helt annat än e-tjänster. Det kan vara en bättre praxis, det kan vara en genomgång och en förbättring av de regelverk som styr oss och så vidare. Men ganska ofta är det faktiskt då, bättre e-tjänster, och är framförallt sammanhållna e-tjänster där vi levererar ett stöd till företagaren i vårt fall, men en företagare är ju också oftast en privatperson som gör att man kan slutföra sin myndighetskontakt i ett flöde och inte själv behöver hålla reda på vilken myndighet man ska kontakta och i vilken ordning. Och i allt det där så är det då viktigt att vi samverkar, Bolagsverket och Skatteverket, Transportstyrelsen och Försäkringskassan och alla andra myndigheter, inte minst de i kommunerna som är 296 stycken och så vidare. Jag vet inte om någon av er har försökt att starta en restaurang. Det är jättesvårt, har vi sett. Har vi några andra bilder? Som en bild ser ut så här. Om det känns aktuellt, men den här har vi använt egentligen sedan 2005, då jag började jobba med verksamt.se. Verksamt.se är en portal som riktas mot företagare där allt finns på ett ställe. Men vi har använt det här för att vi vill ha en kontaktyta mot medborgare och företagare. Där det är så få webbplatser och kontaktytor som är som möjligt. Och så vill vi samordnas bakom, så vi håller rätt på all infrastruktur som ligger bakom. Det här är ju en dröm. Idag finns det ju liksom flera olika sätt att använda e-legitimation. Det är inte samordnat. Det är inte lätt att förstå vad som är skillnad på ett BankID och en e-legitimation. Jag vet inte, jag tror inte att det är det i alla fall. Vi har då inte ett homogent sätt att kommunicera elektroniskt mellan myndigheter och medborgare. Vi har det här med fullmakter som inte heller är samordnat. Vi har flera olika lager av information om samma sak, vilket gör att vi kontaktar personer och företagare och begär att de ska skicka in samma sak flera gånger. Det vill vi försöka att råda bot på.
Nå. Lite floskler här nu då. Vi, för att då uppnå den där bilden så måste vi bygga upp vår kunskap. Verkligen utgå från användarens behov. Företagaren står här och förstå hur man jobbar, hur man vill interagera med myndigheterna. Vi samordnar oss i våra förfrågningar till personen, våra behovsanalyser. Vi ska sedan bygga kundmötet utifrån den livssituationen människa är och den livshändelse den hamnar i. Ungefär som Maria berättar lite mer utförligt om hon som var 80 år och gravid. Men... Och igen då, om ni tänker på den förra bilden och fokusera på att ta fram gemensamma e-tjänster, gemensam infrastruktur. Jag lade till någonting om verksamt.se där. Verksamt.se där, som är alltså företagar-e-portalen där man kan göra det mesta för att starta ett företag i en e-sekvens. Den är inte tillgänglighetsanpassad fullt ut. Den kommer att tillgänglighetsanpassas under 2013 då. Ja, det är Maria som jag skulle prata om uppdrag helhet och det digitala mötet. Det är ytterligare, här har vi gått ett steg längre. Vi vill samordna oss i det digitala mötet. Alltså vilka e-tjänster bygger vi och hur ska det se ut för användaren? Och de ska baseras på de här förvaltningsgemensamma tjänsterna som är en grund, som är mina meddelanden, min kalender och ja, det här är exempel då. Behöver inte gå in på det, men det här är ju ett arbetssätt vi har haft. Alltså att vi försöker beskriva nuläget, ta fram en målbild och så sen så försöka komma fram till vad är det som saknas. Och det här arbetet som sagt, det är någonting som vi ska presentera en slutrapport ifrån nu i februari. En liten tjuvkik på den så... har vi sett ett antal viktiga insatsområden då. Vi har dels sett att man har behov av ett planeringsverktyg. När ska jag lämna in min deklaration? När ska jag lämna in min årsredovisning till Bolagsverket? När ska jag, när har jag ett läkarbesök och så vidare och så vidare. Det där är ett behov som vi ser att vi kan åtgärda med någonting som går under arbetsnamnet min e-kalender. En kalender där vi myndigheter kan lägga ut information som användare kan ha nytta av. Ja, och det är också svårt att hålla reda på kvitton och allt annat. Man kan behöva en plats där man kan lagra sina myndighetshandlingar. De handlingar man har fått utifrån myndighetsmöten. Det finns idag ingen, det finns, idag har vi myndigheter olika sätt att ta betalt. Det är inte samma, det är samma kort gäller inte och så vidare och så vidare. Det kan vi också samordna oss. Det är nog lättare än de andra exempel jag har nämnt här. Och de två sista punkterna handlar egentligen om det här som jag pratade om tidigare. Att vi behöver ge ett stöd så... att man kan utföra sina myndighetskontakter på ett effektivt sätt i en följd i rätt sekvens. Det skulle kunna vara en sammanhållen plats som heter mina myndighetssidor istället för de flertal mina sidor som finns idag. Och samma bild. Fast lite mer utifrån kundens processer, livshändelser och behov. Att det är det som styr. Att vi lägger upp våra så kallade digitala möten på ett smart sätt. Och det möjliggörs utav att vi myndigheter då, har en gemensam struktur. För att stödja de digitala mötena som servar medborgaren. Sista bilden jag hade.
Bilden ser kanske svår ut, men det ska vara enkelt mot användaren. Han ska inte se det här, nej, ska precis. Vi se. Nej, nej. Uh-huh. Det är bara det här. Det. Precis. Som ska behövas. Så ska vi fixa allting annat på baksidan. Ja, precis. Alltså en sån här förvaltningsgemensam tjänst är alltså en samtidig påloggning, single sign-on för statsförvaltningen. Att vi håller reda på, om du har loggat in på Verksamt eller Försäkringskassan i ett flöde som vi har identifierat, då ska du automatiskt vara påloggad till allting annat. Så du ska bara behöva åtminstone ett fåtal inloggningar. Och det byggs då upp utifrån en gemensam och en bättre utkommunicerad e-legitimation. Svensk e-legitimation. Och allt det där är på... Den är på gång, svensk e-legitimation. 1 juli hoppas vi på att den ska... Ja. Absolut. Du behöver inte vara... Mm. Nej, men du behöver inte vara speciellt gammal för att glömma lösenorden. En av de bryggor vi ser är just, vi pratar nu om e-legitimation, att den kan vara svår för den som är äldre eller för oss andra också, kan vi väl säga. Det finns alltså på gång nu från den 1 juli en svensk e-legitimation, och att den blir bra och enkel, det är förutsättningen för att allting sånt här också ska bli enkelt. Ja. Och där är vi med också och diskuterar. Det blir så många frågor kring det här, men ja. Är den kort? Ja. Okej. Vet ni vad? Eftersom vi har lite tid. Ta Hans på fikarasten, så pratar ni e-legitimation med honom. Eller vad du vill prata om. Men kan berätta också om att det kom en utredning för en tid sedan som berättade att just det här, det finns ju väldigt många företagare i Sverige, många små företagare, och de är alltså inte digitala. Så de behöver väldigt mycket stöd för att kunna komma ut och få hjälp. Mm. Så är det. Så, men då tackar vi Hans.